Nej, men gud. Hallå på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny, jag spottar, till en ny video. Jag hade faktiskt tänkt att spela in en helt vanlig traditionell frågestund. En helt vanlig traditionell frågestund, men jag fick ganska torra frågor av er idag. Så att då tänkte jag att fan, det blir nog roligare om jag reagerar på mina gamla frågestunder. Jag tror typ att det var en fett bra idé, för att jag hade ju typ en serie på min YouTube-kanal tidigare som jag kallade Linn svarar. Väldigt kreativt och nytänkande, ja. Men där svarade jag helt enkelt på era frågor väldigt frekvent, och det finns ju en del såna videos, så jag tänkte att det kunde vara kul att reagera på dem idag. Så får vi se vad jag svarade på för typ av frågor då och vad jag gav för sjuka svar helt enkelt. Men jag tror ändå att det kan bli kul. Så att jag har tagit upp en drös av de videosna här framför mig nu. Vet inte om vi kommer hinna gå igenom alla, men här ser ni i alla fall att jag har tagit fram några stycken. Så att jag tänker på att vi går igenom dem och ser vad jag har att säga. Men okej, den här första, Linn svarar, lade upp 31 maj 2014. Okej, men vi kör. Eller vänta, hur gammal är jag här? 2014, det är 2021 nu. 2021 minus 2014. Det var 7 år sedan. Och jag är 21 nu, så att 21 minus 7. Jag var 14 då. Ska nog inte ta så där lång tid att räkna ut det. Men då vet vi. Jag var 14 år här, nu kör vi. Hej på er. Nu tänkte jag göra en till Linn svarar video för att... Alltså det första jag lägger märke till är ju gluggen. Den försvann ju när jag började med Invisalign. Så att idag har jag inte kvar den där gluggen. Men det gör mig ingenting om jag ska vara ärlig. Det var ett väldigt bra tag sedan jag gjorde en sån. Och jag har fått massa frågor på sista tiden, så jag tänkte ta upp några nu. Så, let's get started. Jag har frågorna på min dator, så jag kommer kolla ner lite. Planer inför sommaren. Min så här största plan är väl att jag och min familj ska åka till USA. Vi gjorde alltid det när jag och William var mindre. Alltså typ varenda sommar åkte vi till USA och bara besökte nya ställen. Och ja, jag är sjukt glad och tacksam att vi fick ihop alla de där familjeresorna när jag och William var yngre. Det är lite svårare att få ihop nu när alla har sina egna liv och sina egna barn också. Ja, men vi har haft sjukt kul i alla fall, och jag har fått se så mycket av USA. Dock hade jag kanske önskat att jag hade varit lite äldre när vi åkte på alla de här coola resorna, så att jag hade uppskattat det mer. Men ja, jag saknar fan USA. Det var ju typ mina USA-hals som startade min karriär på ett sätt, kan man ju säga. I cirkus 3 veckor. Vi ska bland annat till Hawaii. Alltså, jag har aldrig varit där förut, så det ska bli jätteroligt. Så det är väl liksom min så här bortskämd jävla brat, alltså. Alltså, ska jag till Hawaii? Alltså, saker man hade gjort för att få åka till Hawaii nu liksom. Alltså, ung jävel. Den största plan i sommar. Och sen har jag hittills inte något mer jag har planerat, så vi får se vad som händer. Och nästa fråga är då, när ska du till Hawaii? Och vi åker den 26 juni, om jag inte minns helt fel. Jag tror det var 26 juni. Men jag vet liksom inte ens när jag ska åka till Hawaii. Alltså, idag hade jag liksom haft en countdown och räknat ner varenda jävla dag tills jag skulle åka. Här vet jag inte ens när jag ska åka. Alltså, chass på dig. Har du läst The Fault in Our Stars? Eller Förr eller senare exploderar jag? I sådana fall, vad tyckte du om den? Ja, jag har läst den boken. Förlåt? Har jag läst en bok? Jag trodde inte att jag hade läst den. Jag hade nog bara sett filmen, men det visste ju inte ni. Ja, man hade en fasad redan här. Vill du bli modell? Jag hade tänkt på att bli modell, men det hade ju inte varit fel. Men jag tror inte att jag kan bli modell, så att säga. Sad but true. Har ett fan någon gång kommit hem till dig? Ja, det har hänt, och jag vill helst inte att ni kommer hem till mig. Det känns som att det var en period där YouTubers hade verkligen problem med att folk kom hem till dem. Det känns inte som att det händer så mycket längre, som tur är. Alltså det är ju, jag tycker inte att man ska göra det fortfarande liksom. Men ja, men det känns som att det var många YouTubers där ett tag som gick ut med videos och var såhär, snälla kom inte hem till mig, lalala. Men det känns i alla fall som att det har lugnat ner sig hos de flesta. Och det är ju nice att folk har den respekten att inte komma och våldiga stans hem liksom. Ni får självklart komma fram och ni ser mig liksom på stan eller när jag är ute någonstans. Men helst inte att ni kommer hem och liksom plingar på. För det känns som att det liksom känns konstigt, för jag och min familj bor här. Och då känns det lite konstigt om folk skulle komma och liksom plinga på och bara
Nej, jag vill helst inte att ni kommer att plinga på. Du är så blyg och förkynt. Alltså jag kunde knappt liksom säga åt dig att inte komma hem till mig. Det borde liksom ha självklarhet. Och just det, på onsdag ska jag sätta i så här extensions. Nej! Jätteläskigt. Nej! Det var här i början. Don't do it, kid. Don't do it. Du kommer fastna. Men nu har hon ju nästan tagit sig ur det. Still going strong. With no hair talk. Vill du bo i Stockholm? Ja. Det vill jag så himla gärna. And look at me now! Det är ju ändå ganska otroligt att jag hamnade där jag ville bo sen jag var 14, eller vad vi sa att jag var här. Jag vill flytta dit. Jag säger att jag ska flytta dit för att jag vill. Men jag vet inte om jag kommer kunna göra det, men jag ska flytta dit. I will live in Stockholm someday, promise. Yes, Queenie! Okej, vi går över till nästa linsvara. Den här har ju en hemsk startbild. Vad i helvete? Varför sitter jag så nära kameran? Och vad har jag för örhängen på mig? Men låt oss. Hej då, i den här videon tänker jag göra en lill. Jag kan inte med eget namn. Jag tänkte göra en linsvarar. Lill, jag ser typ ut som en lill här. En Inga-Lill. Jag skrev på Twitter att ni skulle fråga mig frågor med hashtaggen linsvarar. Och det har vissa av er gjort. Så jag tänkte svara på de frågorna. Men först så ska jag göra två saker. Det första jag ska göra är att jag ska visa vad jag köpte i Stockholm när jag var på One Direction-konserten. Jag kände att det var onödigt att göra en haul, så jag tänkte bara visa det i den här videon. För jag köpte bara två saker. Men då köpte jag först en sak från Lush. Och det här är Grease Lightening. Och det är en aknebehandling. Fan vad Lush var hypat förut. Jag kommer ihåg att jag typ köpte deras badbomber och allt för att alla andra gjorde det. Jag hade typ inte ens ett badkar. Alltså så här, man skulle bara ha saker från Lush liksom. Och sen måste jag ta upp en grej som hände typ igår eller när det nu hände. Jag blev typ spammad på min blogg och blev taggad i massa Instagram-kommentarer att Miss Lisabelle härmade dig. Oj! Och då gick jag in på Miss Lisabelle Instagram och kollade så här vad drama! Och det gud, vänta, vadå? Det här kommer inte jag ihåg. Vad säger jag? Jag hade fått massa kommentarer om att Miss Lisabelle härmade mig. Eller va? De här unicorn- eller enhörningstofflorna som jag fick hem från Roliga Prylar. Och då hade hon också blivit kontaktad av Roliga Prylar och fick hem samma tofflor och typ samma slushmaskin eller vad det var. Och då hade väldigt många av hennes läsare hackat på henne att hon hackade mig. Hacka, va? Då hade massa av hennes läsare hackat på henne att hon hade härmat mig. Och alltså jag måste bara ta upp det här för det spårar. Alltså det spårar helt way too much. Alltså det var så en extrem hets kring det här igår. Så jag ville typ gråta för att det är så töntigt, så jag vet inte vad, alltså. Och jag gick även in på Lisas YouTube-kanal. Eller... Men gud, var det här liksom min första skandal? Men det låter i alla fall som att jag ska säga att det är fett töntigt och onödigt. Och så är det ju. Snälla, det var ett par unicorn-tofflor liksom. Jag kommer faktiskt ihåg de här tofflorna. Jag har tyvärr inte kvar dem. Men kanske ska jag kontakta Roliga Prylar då, eller vad jag sa, och försöka fixa ett par till. Hon har blivit anklagad flera gånger av att härma både mig och andra typ YouTubers och bloggare. Och den här gången blev hon anklagad för att hon hade härmat mig, för att samma företag hade liksom kontaktat henne och ville sponsra henne med samma saker som hon sponsrade mig med. Och som Lisa sa så är det liksom vanligt. Det är vanligt att ett företag sträcker sig till liksom flera olika YouTubers för att göra reklam för sina produkter. Så det är liksom inte Lisas fel att hon får samma... Jag back Miss Lizzie. Kungar jag. ...saker som mig. Och som sagt så gick jag in på hennes video och... Alltså tjejen grät. Hon är en ung tjej som gör liksom det hon tycker om. Och då kommer folk och liksom hacka på henne så hon blir ledsen för att hon har köpt samma tofflor. Alltså ärligt. Eller hon har fått samma tofflor. Hör ni töntigt låter? Hon sitter och gråter i sina videos för att hon har blivit anklagad för att härma någon. Jag är jättesnäll! Alltså det är så sjukt töntigt. För det första så härmar hon inte mig. Och om det skulle vara så att hon härmar mig, så om jag skulle ha brytt mig, det skulle jag inte gjort. Men om jag skulle ha brytt mig så skulle jag väl ta det med Lisa så här personligen. Ni skulle inte alls behöva liksom lägga er i om det hade varit ett problem. Det jag ber om är att ni som hackar på Lisa, snälla bara knock it off. Alltså, låt henne vara, låt henne göra sin grej. Och om ni inte tycker om det, men så är det ju bara att... Gud! Dra. Jag är så mogen. Jag är så mogen. Jag är imponerad. Så, nu går vi in i linsvarar. Jag har skapat äntligen ett enskilt Twitterkonto som hör till min YouTube som heter Lin YouTube. Alltså det här kommer jag ihåg att man försökte typ använda Twitter som
amerikanska youtubers gjorde. Men det var ju liksom inte samma grej i Sverige då. Det var ju inte lika stort. Men jag kommer ihåg att jag ändå ville envisas och försöka få det att funka och försöka få er att ställa frågor till mig på Twitter och inte typ på Instagram, för att det var så alla andra stora youtubers gjorde. Men problemet var att det var ingen jävel som hade Twitter, så att jag fick ju typ så här 3 frågor. Medan som jag bad er att ställa på typ YouTube eller Ask FM som man hade då, då fick jag liksom hundratals. Men man är ju en envis tjeja. Var någonstans i USA ska du vara? Jag tror jag sa det här i min postvideo, men jag kan säga det igen. Vi ska först till San Francisco i några dagar och sen ska vi till Hawaii, och vi ska till 2 olika öar på Hawaii. Så att vi ska ha en vecka på vardera ö och sen avslutar vi med några dagar i LA innan vi åker hem. Alltså jag är så avis. Jag är så avundsjuk på dig, Linn. Ja, vi lämnar den här Linn svarar och den här inzoomade Linn och hoppas att jag sitter lite längre från kameran nästa gång. Yes, här har vi nästa. Där kommer jag ihåg, jag hade alltid en låt typ i början av mina videos förut. När det inte var lika känsligt med copyright och allt det där. Ja, det saknar jag ändå att kunna ha. Man blir ju fan på bra humör när man får höra en låt sådär i början. Men ja. Hej tillsammans, i den här videon tänkte jag göra en Linn svarar. Vänta, det är så mycket som händer här. Alltså för det första, har jag någonsin borstat håret? För det andra, Odd Molly-koftan. Odd Molly-koftan, alltså förlåt men den är fan inte fin alltså. Och den där skulle man ju verkligen ha. Helst i alla färger. Det är helt enkelt en video där jag kommer svara på era frågor. Och den här gången så bad jag er fråga frågor på min Instagram. Från Lil Sasi. Om du skulle ska tatuera dig, vad skulle du tatuera då och var? Jag är inte så jättesugen på att tatuera mig faktiskt. Jag vet att det är många i min ålder som redan nu liksom bara, åh, jag ska tatuera mig när jag blir 18. Men jag är inte, alltså, jag känner inte att jag har någon behov av en tatuering. För att jag vet att om jag gör en tatuering så skulle jag tröttna på den typ en vecka efter. Och då är det ju kört, för då sitter den där. Så jag kommer nog inte tatuera mig. Men om jag skulle tatuera mig, men om jag skulle tatuera mig så skulle jag nog bara typ ta något så här litet på handleden eller... Ja, det är väl samma idag. Eller nu är jag, idag är jag ännu mer säker på att jag aldrig kommer tatuera mig. Men sen skulle jag liksom stå under pistolhot. Ja, då hade jag tatuerat något litet som jag säger här. Absolut inte på handleden dock. Jag vet inte vart jag hade gjort det. Kanske... Men det kommer inte hända så vi behöver inte diskutera det. Från Smoothie. Vill du ha ett eget klädmärke? Vad skulle det heta? Nu har... Oh my god! Fattar vad jag säger liksom? Nej. Men ja, det här är så, det är så jävla kul att se tillbaka på. Alltså, här var liksom att ha ett klädmärke bara en dröm för mig. Och något man bara pratade om och något som var helt ouppnåeligt. Och idag sitter jag här med ett eget varumärke där jag säljer kläder. Ja, det är helt sjukt alltså. Jag lever ju verkligen i min dröm. Jag har ett eget klädmärke redan, för er som har missat det. Förlåt? Och den klädkollektionen heter LA Collection. Just det, och, just det. Jag hade ju en klädkollektion för Kids Brand Store, eller vad det hette. Ja, det var typ t-shirtar och shorts. Och så var det typ ett broderat hjärta och så stod det typ LA Collection. Ja, vet, ja. Det var ju inte vackert, men det var ju på sätt och vis min första klädkollektion. Och sen så gjorde jag ju väldigt många kollektioner med Naked också, men det är ju inget av det som går att jämföra med det jag har idag faktiskt, så är det ju. Men ja, jag vill ha ett klädmärke, nu har jag det, men jag tycker det är jätteroligt och det har varit... Alltså jag vill ha haft det jättelänge. Och jag skulle jättegärna vilja liksom fortsätta med... Alltså nu är det här första jag gör inom så här klädkollektionsbranschen. Men jag skulle jättegärna vilja fortsätta och typ ha ett eget så här stort klädmärke nu eller. Gud, jag blir typ sentimental. Alltså tänk om jag här hade vetat for sure att jag skulle ha och göra allt det här som jag sitter och drömmer om. Det är så fint. Man får sig verkligen en tankeställare alltså när man kollar tillbaka så här. Det är sånt här man måste liksom stanna upp och reflektera över oftare. Hur långt man har kommit liksom. Ja, det är fint. Från ett extra privatkonto, varför gillar du märkeskläder? Jag gillar märkeskläder för att det är alltid bättre kvalitet på märkeskläder. Och jag tycker bara att märkeskläder ofta är snyggare än... Alltså här ser jag mig själv faktiskt. Ingenting jag säger här är sant. Alltså jag köpte ju bara märkeskläder för att man skulle ha märkeskläder. Och det medförde en viss status om man hade... märkeskläder. Next.
Hej allesammans, i den här videon tänkte jag göra en linsfara. Bra hi. För att det var ett tag sedan. I'm glowing. Jag kollade med er och... Den här laddade upp 2015, så det här var 6 år sedan. Då var jag alltså 15. Hit it. Ni verkade ha lite nya frågor. Men jag måste bara börja och be om ursäkt för... Alltså kolla min setup där bakom. Jag har liksom ställt upp lite fake blommor, ett voljuspajus och en tavla som det står XO på. Alltså, I'm so cute. Ögonbrynad dock kan ju diskuteras. De sitter fett långt ifrån varandra. Och sen frågar hon också favoglass. Och jag är jätteförtjust i päron mjölkchokladglass. Oj, den där är fortfarande fire faktiskt. Frågar om jag har pojkvän eller om jag har haft pojkvän. Och jag har faktiskt aldrig haft en pojkvän. Alltså jag har aldrig varit så här i ett förhållande. Och jag har inte det nu heller. Alltså jag är typ ingen förhållande tjej. Hallå? Hur kan jag sitta och säga så när jag aldrig har varit i ett förhållande? Tjejen. Fast jag kan inte säga det egentligen eftersom jag inte har haft ett förhållande. Så det vet jag inte egentligen. Men jag har inte behovet av att vara i ett förhållande. Om ni förstår vad jag menar. Och sen ska man också ha det mycket press på skolan. I skolan, ja. Alltså det här kanske inte låter så bra. Men jag har typ släppt lite på tyglarna i skolan. Det låter jättefel. Men alltså, förstår ni vad jag menar? Jag var så jäkla hård på mig själv i typ slutet av nian. För att det var så en jäkla gymnasie att man lärde ha meritpoängen och allting. Så jag var så jäkla hård på mig själv. Och jag har typ lärt mig själv att jag alltid inte behöver plugga ihjäl mig. För att, alltså jag vet inte hur jag ska säga det utan att det låter fel. Jag kommer faktiskt ihåg. Det är klart man ska göra sitt bästa i skolan. Men alltså, jag gjorde alltså varenda litet prov och läxförpluggade pluggade jag verkligen ihjäl mig till. Så att jag mådde typ inte så bra. Alltså jag, alltså skolan typ förstörde mitt liv. Så därför trappade jag liksom ner på det. Ja, och då är det ju inte längre värt det liksom. Det är ju som jag säger att det är klart man ska göra sitt bästa, men du ska ju aldrig gå ut över ens mående liksom. Och nu pluggar jag normalt och gör det bästa jag kan liksom. Och det tycker jag räcker. Good for you. Miss Cray frågar, vilken serie skulle du vilja vara med i och varför? Jag måste säga min favoritserie Gossip Girl för att, ja, varför vill man inte vara med i Gossip Girl? Det... Men snälla, vad skulle du göra i Gossip Girl, tjejen? Alltså, lite mobbad man hade blivit. Och då börjar vi med... Ankan 2:s fråga som lyder: vad är din favoritfrukost? Hur kan jag missa det? Nej, men min favoritfrukost är ju pannkaksfrukost. Ni ser ju det i mina helgvloggar att jag och Filip äter pannkaks. Okej, här hade man skaffat PV minsann. Så antingen på lördag morgon eller söndag morgon så gör vi pannkakor och så äter vi det med hallonsylt och vaniljglass. Och det är supergott. Om jag skulle säga utöver den frukosten, alltså när jag är själv, så är väl min favoritfrukost... Låt mig gissa, avokadomackor. Leverpastejsmackor med ett glas O'boy eller juice. Alltså rostade... Leverpastej och O'boy? Det känns olagligt. Dör för leverpastej dock, alltså... min största last i livet. Jag kan typ inte köpa hem leverpastej för att jag slukar den på liksom en dag. Frågar, säg en bra sak med Filip och en dålig sak med Filip. Så här roligt ska vi nog inte ha. Vill du ha barn? Jag tror jag sa det i förra frågan. Men ja, det vill jag absolut. Inte nu, just nu, men... Men alltså, ni fattar inte hur mycket jag älskar barn. Det är så här, om jag skulle bli gravid nu... Så skulle jag typ inte kunna ta bort barnet för att jag älskar barn. Ja, det var ju jäkligt tur att jag inte gick och blev gravid där då. Bland annat Skogen 22 har frågat om jag är oskuld. Det var jättemånga andra som frågade också. Som sagt, det vet jag inte varför det är intressant. Och vet om jag har haft sex eller inte, men jag är inte oskuld så... Det känns liksom som att se sitt barn säga att hon har haft sex. Alltså. Föredrar du singellivet eller förhållandelivet? Bästa slash sämsta med båda? Alltså jag måste ju svara att jag föredrar förhållandelivet eftersom jag är ett förhållande nu. Annars hade jag inte haft ett förhållande. Eller? Ja. Jag tvekade verkligen. Det bästa med att vara ett förhållande är väl att man alltid... ha någon man kan lita på, typ så här. Alltså man blir ju, man är inte bara kär i varandra utan man blir så bra vänner också. Känna sig typ älskad och omtyckt. Cute. Ja. Och sen sämsta med förhållande. Kanske att man inte får lika mycket tid till sina kompisar. Så har det varit för mig. Eftersom Filip bor i en annan stad så har jag liksom typ varje helg åkt till honom eller han har kommit till mig, så då har jag liksom inte kunde ha varit lika mycket med mina kompisar. Men nu känns det som att jag i alla fall hittar lite balans. Så att jag liksom är hemma med båda. Jag vet inte.
Men det är klart, i början i ett förhållande så är man ju liksom väldigt nykär och då vill man ju vara med den personen hela tiden. Usch, jag kommer ihåg att jag hade så elaka kompisar under den här perioden. Jag var liksom i mitt första förhållande och det var dessutom ett distansförhållande, vi bodde inte i samma stad. Så att vi hade liksom väldigt svårt att hinna ses på veckodagar för att vi båda gick i skolan till sent och sen hade man träningar eller vad som helst så skulle man ta tåg och grejer. Så att då blev ju liksom helgerna våran tid att kunna träffas och umgås. Förlåt, kameran dog, vart var jag? Jo, men då kom jag ihåg att mina kompisar på den tiden lackade och liksom började frysa ut mig och var jag hemma någon helg och inte var med min pojkvän, då fick jag inte längre inbjudan och jag fick inte vara med. Ja, jag kommer ihåg att jag tyckte att det där var skitjobbigt. Jag är väldigt tacksam att man inte har såna vänner idag och inte har de problemen idag. Sen tycker jag fortfarande än idag att det är väldigt viktigt att prioritera sina kompisar när man går in i förhållanden. Men det ska ju aldrig gå så långt att man liksom är för rädd för att typ vara med sin pojkvän för att man då tror att man kommer bli utfryst och ogillad av sina vänner liksom. Ja, hörni, jag tror inte att det fanns så mycket mer att hämta i den här Linn svarar. Så att I think we will call it right here, right now. Oj, har jag skrikit i hela videon? Men det här var väl lite kul, eller? Jag tyckte att det var fett kul. Så att jag hoppas att ni tyckte om den här videon och sen så får väl vi ta och höras i nästa helt enkelt. Tack för att ni kollade. Puss och kram!